1971 besökte Hayao Miyazaki Stockholm. Han hade rest till Sverige för att träffa Astrid Lindgren och göra research inför en animerad Pippi Långstrump-film. Miyazaki var 30 år gammal och det var första gången han lämnade Japans gränser. Han hade nyligen avslutat sin anställning på Toei Animation, Japans främsta animationsstudio. Där hade han varit drivande i produktionen av filmen Horus, Solens prins, från 1968. En problemtyngd produktion som hade ställt det unga politiska produktionsteamet, starkt inspirerat av det sena 60-talets vänstervåg, i konflikt med finansiärerna Toei Animation. Resultatet var en kommersiell flopp, men räknas som en av de första bevisen på att japansk animation kunde ha ett budskap och vara någonting annat än enkel barnunderhållning. Nu ville Miyazaki och den filmens regissör, Isao Takahata, bevisa sig i deras första egna projekt, Pippi Långstrump. Ett samarbete som skulle leda till grundandet av Studio Ghibli 15 år senare. Men väl i Sverige ville inte Astrid Lindgren träffa Miyazaki. Tiden då han väntade på att Lindgren skulle tacka ja till ett möte fördrev Miyazaki genom att ta mängder av referensfoton. Han besökte också Gotland, där Olle Hellboms Pippi-filmer hade spelats in ett par år tidigare. När Miyazaki återkom till Japan hade han fotat 80 filmrullar i Stockholm och på Gotland. Men inte fått träffa Astrid Lindgren. Pippi-filmen blev förstås aldrig av. Miyazaki såg det uteblivna mötet som ett nederlag och tappade helt motivationen för projektet. Den exakta anledningen till Astrids motvilja att ens träffa Miyazaki, en ung drömmare som rest dit från andra sidan jorden, lär vi aldrig få veta. När Miyazaki över 15 år senare började arbeta med sin film Kikkis expressbud, så fick hans referensfoton från Stockholm och Visby vara grunden till Koriko, staden som Kikki flyttar till i filmen.